Fan, så springer lite trät och så. Och så hoppar han över kulan. Oj, jag knockade honom. Jag sköt genom trädet och knockade honom. Nice. Jag dödade honom genom trädet också. Nice. Men jävlar vad skott jag fick skjuta. Hans kompis är där bakom någonstans nu i alla fall. Han är vid muren. Jag tror han rör på sig nu, va? Nej, det var bara trädet som rörde sig. Det var det värsta, man plockar dem på långt avstånd. Man har fan ingen rota. Nej. Jag vet att de skjuter borta i lägenhetshusen i alla fall. Sjunker det snart ihop igen? Det borde börja komma folk i alla fall. Jag vill ju ha död på den där andra, för han är den enda som vi har åt det hållet kvar. Som vi känner till, ja. Jo, men det känns som han borde ha skjutit mot någon i så fall. Skjuter de rejält borta i... Där är han, han är 120 bland träden, såg jag honom springa. Jag ser honom också. Åh, oh, döda han. Headshot. Nice. Fuck, hur många är så fort som är då nu? Jag knockar honom. Som var i... Där bollen. Jo, han är död nu. Hans kompis är där borta, tror jag. Nej, det var bara en skugga. Kommer en bil till huset där också. Ja, han har en kompis som också är bakom höbal förmodligen. Ja, jag måste dra first aid för låt. Nu har vi massa bakom. De åker dock mot lådan, men... Jag såg det. Har jag lockat han? I bilen? Ja. Jag såg det. Nice. Han är inne i skjulet och dött också. Ja, han hoppar ur bilen där bak. 1.95, 2.10 mellan där. Nice. Var ni inne i skjulet, han som överlevde utav dem? Jag vet, nej, han som var inne i skjulet som utanför området där skjulet, han dog. Banansnubben nummer två vet jag inte vart han tog vägen. De skjuter, De är blåa, Vänster dörr. Knockad. Jag ser dem inte alls, ska jag meddela. Kryp hit till trädet. De är inne i de där jävla garageportarna typ. Någon skjuter från sidan på mig. Han är inne i skjulet. Ja, jag ser. Kom. Ja, jag kommer bara chansa nu och få upp dig. Jag kommer förmodligen dö. Det är inte. Ta så jäkla tid att få upp. Jag tar först aid. Oj! Han sitter ju där inne, du vet. Fuck, han fick mig. Du tror inte first aid, eller? Jag höll på, men han fick mig i benet eller någonting. Precis bakom dig nu. Ja, man kom närmare. Jag är död. Oh, fuck. Jag är också död. Inga. Jag hinner inte. Damn it! Åh, oh, fan. Jag springer mot honom. Gör det. Han har ju ingenting. Vänta, vart hans polare? Ja. Hello! Woo! Hello, buddy! Som sagt, undrar vart hans polare är. Någon skjuter mot dig, eller? Nej, jag sköt honom i huvudet. Hans polare landade ju också här, så han borde ju vara... Frågan om han är i rummet bakom här, som du blev dödad sist. Kan vara så. Dödet. Jag knockade in. Nice.
där sitter han. Jag dödade honom. Jag började lagga. Vad sa du? Jävlar vad det började lagga för mig. Ja, jag dödade honom i alla fall. Ja, så jag lotar honom bakom där sen eller? Ja, lotar han som inte jag lotar. Typ precis. De är på andra sidan muren. Ja, de är ju här. Jag slåss mot dem. Det är en som är inne. Ja, jag ser honom. Oh, fuck. Lagga jävel. Jag är död. Det laggar så in i helvete. Ja, jag fattar inte det heller. Jag klarar mig i alla fall. Det är det som räknas. Jag klarar mig i alla fall, det där som räknas. Men jäklar vad det börjar lagga, eller? Got him. Nu är 16 kvar. Jag tog inte vart alla är någonstans. Ja, fuck! On the left side, oh. Two guys running over there. I got him! So nice. From that distance with a pistol. Yeah.